Hallå! Vi fortsätter att prata om straffrättsliga påföljder. Och Nu är vi inne på eh, olika alternativa straffrättsliga påföljder som man kan välja istället för fängelse. Eh, och Den vi ska prata om nu lite kort är villkorlig dom. Eh, och Att det är ett alternativt, en alternativ påföljd istället för fängelse framgår av 27 kapitlets första paragraf i brottsbalk. För Där står det nämligen att om domen inte ska stanna vid böter. Det betyder ju då att om domstol kommer fram till att, ja men för den här gärningen så, så räcker det med böter. Det, det finns ju olika nivåer på, på straff kan man säga, någon form av strafftrappa, så här, de, allvaret eller styrkan i, i, i påföljden och det kan man ju säga då att böter är det som har lägst vad ska man säga, lägst, straff, lägst värde så, som ska motsvara sen då straffvärdet på brottet. Så kommer man fram till att det här var ett ganska lindrigt brott, då kan man ju ibland då döma till böter. Beroende på vad det står i straffskalan såklart. Det, ni måste titta i straffskalan på för, för att se om böter är möjligt. Men står böter så kan man då välja böter. Eh, och sen så har vi då livstidsfängelse som är det, det hårdaste straffet. Och sen så här emellan har vi olika påföljder då, då kan man säga att efter böter så kommer villkorlig Men villkorlig är en, ett sätt att ersätta fängelse som, som, som kommer lite högre upp här. Eh, först måste vi alltså pröva och se alltså att ja, men det, det är värt mer än bara böter. Då kan vi börja fundera på eh, villkorlig dom. är en del av frivården, eh, alltså inte en del av samma Eh, samma organisation som fängelserna. Eh, när man döms till villkorlig dom så får man en prövotid på två år och det betyder att man egentligen är, är fri att leva sitt liv eh, utan att vara rörelsebegränsad. Men om man missköter sig, om man begår nya brott, ja då eh, händer det som eh, Eh, vi kan ta det upp det på en gång. Som, som heter att man undanröjer den villkorliga domen och så ersätts den med det det egentligen skulle ha varit från första början då ju, fängelse. Eh, under den här prövotiden så ska man alltså sköta sig. Det betyder väldigt mycket att man inte ska begå nya brott men man ska också försöka skaffa sin egen försörjning och, och försöka se till att ordna upp sitt liv lite grann. Och gör man då inte det, då undanröjer man den villkorliga domen och så ersätts det med fängelse istället. Och det här framgår då av, allt, allt vi har pratat om här nu finns i 27.1, 27.3, 27.4 och 27.6. Alltså 27 kapitlet följt av en viss paragraf. Tänker att vi kanske ska eh, titta lite på lagtexten. Eh, 27 kapitlet i brottsbalk är vi ju. Glömde jag säga här men det säger jag i mina andra inspelningar i den här serien. Om villkorligdom heter det här kapitlet och det fina med att, att ni har lagtexten till hands när ni jobbar med frågor om påföljderna det är att ni, ni har ju nästan facit här. Ni kan läsa er till vad som gäller. Så jag tänker mig att ni inte behöver se lagtexten här som något, något negativt och jobbigt utan tvärtom någonting som hjälper er att förstå de olika påföljderna. Alltså 27.1 pratade vi om lite grann här. Eh, här hade vi 27.3 om den här prövotiden på två år. Man ska vara skötsam 27.4. Och sen hade vi eh, den här undanröjningen i 27.6. Om den dömde då inte i iakttar vad som åligger honom, var att vara skötsam, inte begå nya brott och så. Då undanröjer man och så ersätter man med fängelse istället. Det var lite kort om villkorlig dom.